Då är ni välkomna till fredagssoffan. Ja, vi envisas ju med att köra lite information här till Borås stads medarbetare och alla andra som vill titta på det här. Vi har besöker lite olika verksamheter. Vi har en väldigt omfattande verksamhet i Borås stad. Så att Göran, han som sköter tekniken här nu, han sitter faktiskt med en iPad. Och jag har fått en mikrofon, ytterligare något att hålla reda på utöver mina kort. Vad jag nu ska säga och så vidare. Men vi testar detta och så får ni döma om det blir bra eller ej. Vi sänder direkt som vanligt. Det är Bamboozer som hjälper oss med sändningen. Och vi klipper inte. Det är allt det som händer här nu. Det händer precis nu om ni nu tittar klockan 8 på morgonen. Då. Och jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare i Borås stad. Idag så befinner vi oss i Borås Elnäts lokaler och jag sitter i en soffa som inte är vår vanliga soffa. Men jag tycker att det känns riktigt, riktigt bra här och vid min sida så sitter då flyttgeneralen, får jag väl kalla dig Per. Du har skött om den här flytten, du har hållit på med det här ett bra tag va? Ja, det har jag gjort. Det är inte bara flytten då utan att hela projektet med att bygga den här anläggningen. Det är väl det stora arbetet med från att vi börjar planera det här. Och ni börjar redan med planerna, lite grann redan 2010 så det något tillfälle. Ja, det gjorde vi. Och från början var det tänkt att vi skulle bygga till ute på Pantängen där servicekontoret har sina lokaler. Och där delar av vår personal höll till fram till innan man flyttade hit. Men sedan så kommer det andra saker som gjorde att den här Borås stads omorganisation som innebar en del flytt av verksamheter till andra förvaltningar. Och servicekontoret fick då mer personal. Och då behövde de själva de här lokalerna på Pantängen. Borås Energi och Miljö som äger lokalen eller fastigheten Elektra på Västerlånggatan 10. Där den andra delen av vår personal då härbärgerade. Då där vi hyrde. De behövde också ha mer ytor. Och då tänkte vi, hur ska vi då göra? Och då kom idén om att vi kanske ska flytta till Vinnarka. Där vi har då, delar av personalen har hållit till tidigare under många, många år. Så att det är ingen ny lokalisation för flera utav oss. Så att då gick vi hade alltså ritningar klara på Pantängen. Men då la vi dem åt sidan. Tankarna som vi hade haft när vi projekterade de lokalerna, de hade vi naturligtvis kvar. Och börja då projektera här ute istället. Men innan dess så var det en ganska stor process med att få tillstånd till det här naturligtvis. Så det är många som är berörda. I den här fastigheten så befann sig återbruk. Och då naturligtvis skulle de hitta andra lokaler. Och de skulle känna att de skulle trivas med det här. Ja, jag var väl här i den vevan vid några tillfällen. De var ju för grymma över att de skulle få flytta härifrån. Och det var ju så fint ordnat. Men jag tror att de är ganska nöjda idag. Har du hört någonting från dem? Jo då, jag har haft kontakt med dem senast här för några veckor sedan. Och de är väldigt nöjda med de lokaler de har fått ute på Göta på Kärregatan. Här på Borås Elnät då. Och först måste du förklara det här med split vision och elnät. Berätta skillnaden. Ja, jag ska väl försöka att kort beskriva vad de här olika begreppen innebär. Borås Elnät AB, det är bolaget då. Ett kommunalt ägt bolag naturligtvis. Och i det här bolaget så har vi två affärsområden. Dels affärsområde elnät och affärsområde stadsnät. I affärsområde stadsnät så Borås stadsnät har Split Vision som varumärke. Och det är alltså det öppna stadsnätet. På stadsnät, vad menar du med stadsnät? Där är det fiber och sådana här grejer då? Är det tv och internettrafik eller? Ja, i stadsnät så inbegriper då all typ av kommunikation kan man säga. Huvudsakligen är det ju fiber. Split Vision bygger på fiber. Det är ju det som är motorvägarna idag när det gäller kommunikation. Men det kan även vara andra kommunikationssätt. Bornet är ju ett annat varumärke som vi fasar ut nu då. Som också är internet och ADSL och den här tekniken. Och det går ju på kopparlin och teletråd här liksom vi delar ut till konsumenterna då. Så att Split Vision är ett varumärke under affärsområde Borås stadsnät. Och sen har du då Borås Elnät och det är vanlig ström som går ut till hushållen.
Ja, det stämmer. Och om vi nu ser till hur många som jobbar här och vad det är för yrkeskategorier som är här, kan du berätta någonting om det? Ja, jag har nämnt två stycken affärsområden. Sedan har vi ett par andra avdelningar, stödfunktioner om vi kallar det så, kundtjänst naturligtvis som är viktig. Och både för elnät och stadsnät då. Sedan så har vi en stab och stab och ekonomi kan man säga att man kan slå ihop då. Sen är det yrkeskategorier under de här. Om vi tar både elnät och stadsnät så är det naturligtvis planering och projektering. Det är utförarpersonal som utför de jobb som projekteringen planerar och projekterar. Där är det lite skillnad mellan elnät och stadsnät. På stadsnätet köper man de tjänsterna utanför vårt företag, medan på elnät så har vi en serviceavdelning då, som gör de allra flesta jobben som behöver göras på elnätet. Sedan så finns det dokumentationspersonal naturligtvis. Och på stadsnät så har vi även en försäljningsgrupp, om vi kallar det så. Det är lite skillnad mellan, eller ganska stor skillnad mellan elnät och stadsnät i den bemärkelsen att elnät är monopoliserat så att det är ingen som kan konkurrera. Det är ingen annan elnätsägare som kan komma och ansluta en villa till exempel hos oss. Får ju inte göra det. Medan på stadsnät, där lever man under konkurrens. Så det gäller liksom att ta affärer och då ställs det andra krav på en säljorganisation. Så det är en skillnad mellan de två affärsområdena då. Ja, jag tycker vi har fått en ganska fin bild utav vad som hur företaget är uppbyggt och så. Vi får väl gå runt lite grann och titta. Så att vi kan väl göra som så om vi reser oss upp härifrån soffan så släpper vi fram Göran först. Och Jag skulle då vilja säga lite kort om den här byggnaden som vi är, eller hela vår anläggning är väldigt stolt över. Vi är väldigt glada över att för det första att vi har fått nu vara, att vi nu är samlokaliserade efter många, många års önskan. Och alla jobbar på samma plats. Det andra är att vi har fått vara med och forma de här lokalerna från början efter våra önskemål och våra sätt att arbeta och så vidare. det här som vi ser nu, det är ju ett stort trappschakt mitt i huset. Det var här inte när jag var här förra gången. Nej, och detta är en av de sakerna som vi känner oss väldigt stolta och glada över och som vi hoppades redan i projekteringen och som har visat sig nu att göra till en samlingsplats helt enkelt, en träffpunkt för personalen. Att man tar sin kopp kaffe, en kopp te, man sitter där och fikar och man kan även ha informella möten här. Man behöver inte sätta sig i ett konferensrum. Så att här var golv tidigare, så det här sågades upp för att skapa den här miljön och den här trappan nu som vi går ner för det här. På övre planet här, så där arbetar stab, ekonomi och stadsnät. Och här har vi chefen också. Kommer med i bild där. Håkan är med. Vi fortsätter vår rundvandring På här. vänster här då. Och nu kommer vi ner på plan två, där affärsområde elnät arbetar. Alltifrån kontrollrum, planering, projektering, ritkontor och serviceavdelning med fältpersonal och arbetsledning. Då går vi ner ytterligare en trappa här, ja. På bottenplanet har vi försökt att samla sådant som för besökare kan man säga. Vi vill i största möjliga utsträckning undvika att besökare ska behöva springa upp i huset. Utan naturligtvis, vi kan gå höger här, ja. Naturligtvis så ska man komma in i en kundtjänst, i en reception där man känner sig välkommen. Och vi kommer strax att komma bort till den här. Vi har även samlat de flesta konferensrum. För om vi har besökande, då går vi och trycker upp på den knappen där, eller öppnar dörren. Tack. Jo, besökande som kommer hit och ska ha möten ska inte behöva springa upp. Vi går ut till höger här. Utan att man ska kunna hålla sig på plan ett, hålla sina möten. Och även lunchrum och fika finns på det här planet. Nu befinner vi oss i receptionen där besökare möter den här, som vi tycker, väldigt fina miljön. Och till vänster här så har vi en bildskärm som vi försöker att rulla ut lite information om oss. Där vi då kan
Den här kan man naturligtvis anpassa, så att idag skulle det ha stått välkommen till er båda här, men att vi missar det här kanske. Jag får bli nästa gång. Ja. Ska vi gå vidare här? Det jag skulle vilja visa också, det är då vårt lunchrum här. Om vi följer Janne här och så fortsätter vi förbi trapphuset igen. Vårt lunchrum som vi strax kommer att komma till här är för detta transformatorverkstad och garaget. På den tiden då kan man säga en ganska smutsig miljö. Och det här har vi tagit vara på den antresolen, de höjderna som fanns här. Och så för att få ett väldigt luftigt och ljust lunchrum som jag personligen, tror många av andra också, längtade till att få sätta sig och äta lunch under planering och projekteringstid. Två stora öppna ljuspartier, eller dörrpartier, lite till vänster om vi går tillbaka med kameran. Och det är söderläge här där vi har en fin uteplats där vi har suttit mycket här i sommar. Och ätit, druckit en kopp kaffe på maten och fikat. Här var alltså lite mycket som är likt. Nej, absolut inte. Vi tappar någonting här nu eller? Vi är uppe igen. För att jag vill bara kort här nu avslutningsvis. Vi avslutar här i lunchrummet som är så fantastiskt fint här. Vad har varit det roligaste med den här resan du har gjort nu? Ja, jag nämnde det lite tidigare här om just det här att vi får samlas tillsammans alla. Det blir som ett, det blir inte vi och dem som det kanske annars kan bli om man är på två olika platser. Och sedan andra då att vi har fått vara med från början och med att forma det här. Och tala om vilka flöden har vi i vår verksamhet och vem jobbar tillsammans. Och, ja, till exempel att hela elnät nu är på plan 2 tillsammans. Kundtjänst, ekonomi, eller kundtjänst och de som har besökare, tar emot besökare, finns på plan 1 och på plan 3. Ja, vi helt enkelt, och de här, jag har inte nämnt det kanske ännu och vi har inte tittat på det, men vi har ju helt nya nya byggnader här ute med förråd och garage och sådana saker som också har vi då naturligtvis att vara med och ja, forma. Och det är fantastiskt kul. Ja, det är värdefullt. Jag tackar dig så hemskt mycket för den här rundturen och att du ställde upp på den här intervjun. Jag önskar stort lycka till och ni har alla förutsättningar för att göra ett bra jobb. Ja, vi avslutar vår lilla fredagssoffa, vår lilla annorlunda fredagssoffa härifrån Borås Elnät. Tack och hej!